Hej och välkommen till dagens modul som handlar om hur vi kan skapa sajter med elementor. Jag heter Christian och jag kommer att hjälpa till och vara guiden på resan till hur vi kan göra för att skapa sidor med just elementor. Så vad är då elementor om vi börjar från början helt enkelt? Elementor är en sidbyggare för Wordpress. Vi är ju vana vid att när vi använder oss av eh, Wordpress så kan man installera teman som innehåller ett visst utseende och så vidare. Elementor gör att du med hjälp av drag and Drop-komponenter kan skapa precis den layout som precis du är ute efter. En sidbyggare helt enkelt. Wordpress då? består ju av teman och det består av plugins. Ett av alla dessa miljoner plugins som finns till Wordpress är just Elementor. Och eh, om vi installerar det här pluginet Elementor så får vi då massvis med olika små komponenter. De kallas för widgets. Inte att förväxlas med, ja ni vet, widgets. Eh, man får massvis med sådana här, såna här små Widgets, små komponenter som man helt enkelt drar och släpper in på webbsidan där man vill ha dem. De här widgets som man drar in, de här komponenterna, det kan vara rubriker, det kan vara texter, formulär, bildgalleri. Det kan vara nästan vad som helst som man helt enkelt drar och släpper på den plats man vill ha den här komponenten. Wordpress innehåller inte Elementor från start så Elementor är ett av pluginen som vi installerar för att få den här funktionaliteten. Nu är det ju naturligtvis inte så att, eh, att Elementor är den enda sidbyggaren som finns till Wordpress. Det finns många andra sidbyggare. Exempelvis så har vi Oxygen som är ytterligare en sidbyggare som vi kan använda för Wordpress. Oxygen är lite bra för den ger dig lite fler möjligheter att pilra på saker och ting. Divi heter ytterligare en sidbyggare som vi kan använda. En tämligen känd heter Site Origin Page Builder. Den har ni säkerligen stött på. Den är absolut inte ovanlig. Det finns många olika sidbyggare till Wordpress Elementor är en av dem. Elementor är fantastiskt bra och det är den som vi ska kika lite närmare på i kursen här. Här kan vi se ett litet exempel på hur det kan gå till när man bygger en sajt med hjälp av Elementor. Vi har öppnat vår Wordpress-sida i ett läge där vi editerar sidan med hjälp av elementor. Och i vänster i bild så har vi då alla våra små komponenter som vi drar och släpper där vi vill ha dem. Därefter så kan vi gå in och ändra settings på alla de här så att de gör precis det vi hade tänkt att de skulle göra. Så lite på det där sättet fungerar det här med att använda sig av en pagebuilder när vi skapar sidor till Wordpress. Som många plugins så finns även Elementor i en provversion och i en free version. Vi kommer naturligtvis genom kursen att använda enbart den fria versionen. Men jag tänkte prata lite grann om skillnaderna mellan Pro och Free-versionen. Pro-versionen innehåller massa fler komponenter. Eh, Pro-versionen låter dig göra en del saker. Man kan naturligtvis köpa Pro-versionen. Om du har en vanlig sajt, en sajt som du vill använda dig av, så kostar det då 49 dollar i dagens penningvärde i alla fall. 49 dollar per år att ha en sajt med hjälp av Elementor Pro. Om du är eh, till exempel en webbyrå så kan du exempelvis betala 199 dollar per år för då kan du ha hur många sajter du vill. Som student så är naturligtvis det här ganska mycket pengar att lägga på ett plugin. Men tänk dig att du är en webbyrå istället. Det här är ganska små pengar som man behöver lägga på ett sånt här plugin med tanke på den funktionalitet som man får. Vi ska kika lite närmare på vad man kan göra med Elementor vad det lider. En annan sak som finns med i provversionen är inte bara just komponenterna. Det finns färdiga templates. Det finns färdigbyggda sidor. Det finns massvis med färdigbyggda sidor. Färdigbyggda sektioner och så vidare som vi kan använda oss av när vi gör våra sajter med hjälp av Elementor. I den vanliga fria versionen så får vi helt enkelt eh, göra det där själva. Vi kan inte dra in en färdig sektion utan vi får bygga upp våran sektion med de eh, komponenter som finns med så att säga. Dock är det som så att eh, det finns en provation och den provationen innehåller massvis med saker som kan vara bra när man jobbar med det här professionellt. Då kan man nästan till och med säga att man rekommenderar att man använder provationen. För kursens skull så behöver vi absolut ingenting som finns i provationen. Elementor Free den är open source. Det innebär det att man kan alltid ladda hem källkoden till Elementor Free och titta hur det fungerar. Det finns som sagt många komponenter i Elementor Pro som man inte får med i vanliga Elementor Free. Men den funktionaliteten är inte bortkastad. Det finns massvis med folk, massvis med företag som gör komponenter och widgets och funktionalitet som är gratis som ger ytterligare tillägg till Elementor. Så om vi tänker oss att vi har Elementor gratisversionen. Den innehåller en del saker som vi kan använda. Eh, en del saker som är med i provversionen och därför kostar pengar. Det finns massvis med företag som utvecklar gratiskomponenter till Elementor. Många utav dem, för att inte säga de flesta utav de sakerna som finns i provversionen finns som gratis versioner från något tredjepartsplugin eller är det fjärdepartsplugin? Svårt att säga. De flesta sakerna som man kan behöva finns redan fast man behöver lägga lite tid på att ta reda på vad heter det där pluginet som ger mig precis den där lilla komponenten som jag behöver, den där lilla komponenten som jag vill ha. En sak som Elementor i sin gratisversion inte kan är att skapa headers och footers. Förr så var man tvungen att använda ett tema som hade en lämplig header och footer del. Därför att de delarna kunde man inte röra med Elementor. Och det kan man fortfarande inte. Såvida man inte har Elementor Pro. Men Elementor Pro ska vi inte använda oss av. Däremot så finns det då ytterligare plugin. Vad var det vi sa? Tredje eller fjärde parts plugin till Elementor som ger dig den här funktionaliteten. Vi kan exempelvis installera ett plugin som heter Elementor header and footer blocks. Som ger oss möjligheten att kunna skapa egenhändigt designade headers och footers exempelvis. Så där har vi ett exempel på saker som inte finns i Elementor Free men finns som tredjepartsplugin som ger oss den funktionaliteten vi är ute efter. Vi har ju hittills pratat ganska mycket om teman och hur man får sajten att se ut på det sättet som vi vill. Vi har eh, märkt att det finns massvis med teman till Wordpress och dessa teman fungerar på lite olika sätt och framförallt ser ut på lite olika sätt. Vi har kommit fram till, eller vi har nämnt, att det finns många teman som är ganska bra. De är robusta och de är stabila. De är säkra och de uppdateras ständigt och ger mig dessutom en funktionalitet och ett utseende som är väldigt anpassningsbart. Exempel på sådana teman är Hestia och Astra för att Nämna ett par. Jag vill nu slå ett litet slag för ett annat tema som heter Hello Elementor. Hello Elementor är ett tema som i princip inte innehåller något överhuvudtaget. Det är i princip ett helt blankt tema. Varför ska man då ha ett helt blankt tema? Varför vill man ha ett tema som i princip inte innehåller någonting? Jo, det kommer vi till. När man utvecklar sajten med Wordpress så behöver du inte något tema. Du använder inte något tema till någonting. Det enda du behöver det är din sidbyggare. Och sidbyggaren det är den som visar, det är den som låter dig bestämma hur din sida ska se ut helt enkelt. Och eh, sidbyggaren som vi använder oss av, det är ju det som är den viktiga komponenten. Plötsligt blir ju tema ganska ointressant. Vi kommer att eh, genom den här eh, delen använda oss av ett tema som heter Hello Elementor. Det är ett helt tomt och dumt tema om jag får säga det själv. Eh, det är dock det temat som Elementor själva använder sig av när de utvecklar Elementor-pluginet. Hello Elementor är ett tema som är så litet så att det blir så snabbt som bara möjligt. All funktionalitet ligger ju redan i pluginet Elementor så av den anledningen behövs egentligen inget tema. Man kan lösa det här naturligtvis på många olika sätt men den absolut vanligaste lösningen och det är även den lösningen som jag rekommenderar det är att du helt enkelt använder dig av Hello Elementor temat. Ett tema som i princip inte kan någonting vilket är bra eftersom hur saker och ting ska se ut, det är ju det vi gör med vår sidbyggare. Om vi då tittar lite närmare på elementor så finns det en knapp som heter Site Settings. Vi kommer då visa var alla dessa knapparna finns. Det finns i alla fall Site Settings. Om vi kikar här på sidan så har vi då alla inställningarna som finns för sajten. Alla saker vi kan ställa in på sajten. Här finns exempelvis Global Colors, Global Fonts, Typography, Buttons, Images och så vidare och så vidare. Det är i den här Site Settings som du bestämmer exempelvis den färgpalett du vill använda dig av. Du beställer fontpaletten som du vill använda dig av och mycket, mycket annat. Här sätter du inställningar som sedan kommer att gälla för din site. Site Settings heter den där. Bra grej att komma ihåg. När du vill skapa en ny del på din sida så kommer du att stöta på den övre bilden här. Drag Widget here. Om du trycker på plustecknet där så kommer du att skapa en ny sektion på sidan. Du får upp en liten, liten ruta över hur du vill att strukturen på den här nya sektionen ska vara. Längst upp till vänster har vi exempelvis en stor sektion. Sen har vi två kolumner, tre kolumner, fyra kolumner och så vidare och så vidare. Du bestämmer alltså här hur vill du att strukturen på den här sektionen ska vara. Inte på sidan utan på just den här sektionen som du gör. Låt oss säga att du vill ha en trespaltare med tre stycken callouts Ja, I sådana fall så väljer du trespaltaren. Vill du ha en tvåspaltare med en text och en bild kanske? Ja Då är det tvåspaltaren du väljer. Så med hjälp av det där plustecknet så kan du då välja vilken struktur som du vill ha på sidan. Det finns en grå knapp i mitten där exempelvis också. Den ger dig en snabb väg till att komma ihåg komma åt alla dina sådana här templates i basic-versionen eller i den fria versionen av elementor så finns det inte mycket som ryms under den här templatesidan. Det finns vissa templates ska jag säga som är fria som du kan använda ihop med Elementor Free. Om du har Elementor Pro så finns det massvis med olika färdiga page templates som du kan använda dig av. Vi hoppar till nästa knapp. Nästa knapp är din main dashboard. Det är den här som du kommer att se hela tiden. Main Dashboard är den som innehåller alla dina komponenter. Vi har här till vänster ett litet, litet, litet utdrag över komponenterna som du får med i den fria versionen. Det finns insticksprogram, ytterligare plugins alltså, som du installerar i WordPressen tillsammans med Elementor som ger dig många, många fler komponenter. Det som vi ser här kan vara bra att veta. Det som vi ser är kanske 3 av de olika typerna av komponenter som finns. Vi ser alltså nästan ingenting av alla de komponenter som finns. Vilka komponenter som finns i standard. De ser vi under basic-fliken. Och sen så kommer olika plugins att eh, lägga till nya flikar med nya saker som vi kan ha under den här. Så alla de här komponenterna som finns det är de som finns från start och sen så kommer provversionen att fylla på med ytterligare ett hundratal och om du installerar olika plugins till Elementor så fylls den här listan på. Så vad det lider så kommer du ha massvis med olika eh, komponenter där. Längst ner till vänster i bilden där finns det en verktygsmeny. Jag tänkte vi kan ta och titta lite grann på den här verktygsmenyn. Längst till vänster finns det en Settings. Det är den vi har tittat på. Det är den som ger dig rutan Site Settings där du kan ställa in globala färgpaletter och så vidare. Därefter så har vi en Navigator och eh, navigatorn ger dig möjligheten att kunna titta på alla de olika komponenterna som finns på sidan. Du kommer att få upp ett litet, litet fönster som ligger ovanpå din Elementor sidbyggare som visar då de olika sektionerna som finns på sidan och då kan du då enkelt dra och byta plats på de olika sektionerna. Nästa knapp, en history knapp, där kan du då se vad det är för saker du har gjort. Du kan kopiera saker du har gjort och göra dem återigen. Du kan backa och gå framåt i historiken och så vidare. Precis som en, hör history brukar funka. Nästa knapp är en responsive mode och för att kunna se hur din sida ser ut i olika upplösningar så kan vi då trycka på knappen responsive mode. Där finns då förvalt hur det ser ut i desktopläge, hur det ser ut i i padda läge och hur det kan se ut i mobilläge. Alla de här olika lägena kan man ju såklart tweaka och så vidare. Men alltingen är fluid av grunden så för det mesta behöver man inte ändra på någonting. Hur man gör sidor responsiva det behöver vi inte tänka på. Det löser helt enkelt elementor åt oss. Men vill vi ha en liten blick över hur det ser ut i till exempel ett mobilläge så kan vi trycka på den responsiva knappen och välja Mobile. Därefter så har vi ett litet öga som betyder en preview. Vi kan få upp en liten förhandsgranskning av hur sidan ser ut. Hur den kommer att se ut, hur den ser ut live så att säga. Och slutligen den stora gröna knappen är min update-knapp Det är den jag trycker på för att uppdatera sidan. Vad det gäller elementor så finns det naturligtvis massvis med ikoner med i bilden också. Genom att välja komponenten iCon så får vi upp en bild här, ett fönster, där vi kan välja mellan hundratals olika ikoner och placera in någon ikon som vi tycker passar jag brukar se ikongalleriet som ett fantastiskt bra bildgalleri där vi helt enkelt bara kan använda oss av färdiga ikoner. För ikoner finns det massvis av i Elementor. De här ikonerna är så pass små och trevliga så att vi tar, det tar ingen större tid att ladda dem och så vidare. Så stor rekommendation på att använda just ikoner i Elementor. Det är mycket smidigt gjort att kunna använda sig av ikoner. Vidare, så bilder kan vi ju såklart också lägga in i de fall där vi har bilder, riktiga bilder, saker som inte funkar med de ikonerna som finns. Vi kanske vill ha en riktig bild. Då finns det naturligtvis möjlighet att kunna lägga in bilder. Vi använder oss i Elementor av precis samma media gallery som Wordpress i stort använder sig av. Så vi laddar upp bilderna i våran vanliga image library eller media library som det heter. Och därifrån så kan vi då välja de sakerna som vi vill ha med. Till exempel så kan vi dra in en vanlig bild, vi kan dra in någon image carousel eller vi kan dra in ett bildgalleri eller vad vi nu önskar ha för någonting där. Så Elementor använder sig helt sonika av det vanliga bildgalleriet som finns i det vanliga Wordpress så att säga. En sak utöver header and footer-grejer som inte finns med i Elementor är sidebars. Sidebars är ju kanske bra att ha på en bloggsida eller en nyhetssida. Man vill ha det här, ska vi kalla det, bloggutseendet på sidan. För att kunna fixa till det där så finns det precis som jag sa det finns inga sidebars i Elementor eller rättare sagt temat Hello Elementor har inte stöd för några sidebars. Inga problem. Vi kan installera ett litet plugin. Vi kommer till dem alldeles strax. Vi kan installera ett litet plugin som ger dig helt sonika stöd för sidebars i Hello Elementor. På det sättet så får vi en komponent som heter just Sidebar och då kan vi dra in Sidebaren på den plats du vill ha den. Och eh, precis som på ett vanligt sätt när vi använder oss av en sån här pagebuilder. Vi drar helt sonika in komponenten Sidebar och väljer vilken Sidebar som vi vill visa upp. Mycket smidigt. Jag nämnde lite grann om mallar. Man kan ju trycka på den här gråa knappen bredvid pluset om ni kommer ihåg. Så kan vi då installera mallar. Här har vi en liten bild över några färdiga mallar som finns och de här mallarna är kompletta med bilder och texter och alltihopa. Vi kan installera block som ni ser uppe i menyn där så står det en tab med blocks. Då kanske det är enbart vissa sektioner som du kan ladda in. Kanske vill du ha en hero-sektion och då kan man lägga in den. Är det en hel page du vill ha så kan du då lägga in en hel page. Om du har gjort någon template så kan du då lägga in din te template där. Den första raden pages här är alla gratis. I den undre raden så står det pro uppe till höger. Det betyder det att den här delen är med i proversionen av elementor. Så den kan vi med gratisversionen inte använda oss av. Det finns massvis med olika mallar. Det finns företag som helt enkelt lever på att tillverka templates, blocks och mallar för just Elementor. Så det finns massvis av sådana här att hämta om man önskar det helt enkelt. Jag kan väl nämna ett par stycken plugins som är bra att ha när man använder sig av Elementor. Vi börjar från början. Elementor. Ja Elementor är ju pluginet som ger oss all den här funktionalitet som vi är ute efter. Så den kan vi ju inte gärna missa. Sen så finns det ju massvis med andra företag och personer som tillverkar just plugins till Elementor som ger mig mer funktionalitet i Elementor. Exempelvis så har vi Essential addons för Elementor som ger mig massvis med olika komponenter. Till exempel så har vi en komponent som heter Postgrids. som är ganska praktiskt att, an att använda sig av. Eh, header, footer and blocks. Den har vi nämnt. Det är den som ger mig eh, designmöjligheter för hur headern ska se ut och hur foten ska se ut. Den sista grejen som gjorde att temat var viktigt överhuvudtaget. Eh, sen så har vi massvis med andra för att nämna någon. Unlimited elements eh, fungerar på det sättet att eh, den finns i en gratisversion och en provversion. I gratisversionen så får man med massvis med komponenter och hör att häpna i provversionen får vi med ännu ännu fler. Så det där är några stycken plugins som är bra att använda ihop med Elementor. I rutan där nere så har jag sökt efter pluginet Elementor. Jag får upp sidan 1 av 47 står det där. Det finns massvis med plugins till Elementor. Plugins som ger mig mer funktionalitet till Elementor. Som vi sa tidigare, de flesta sakerna som man kan göra i provversionen finns i andra plugins, gratisversioner. Kruxet är bara att hitta dem så att säga. Man får ibland pröva en hel del plugins och en hel del olika saker för att man hittar den där grejen som man var ute efter. Vi hoppar tillbaka till eh, våran settingsmeny. Tänkte prata lite grann om globala variabler. Vi har ju pratat om det lite tidigare. Globala variabler är värden som ska gälla för hela sajten. Det är det absolut ingen dum idé att mata in de här sakerna före vi börjar helt enkelt. Det finns en färgpalett som standard. Men antagligen så utöver kanske häddebilden som jag vill välja mina färger ifrån så finns det de massvis med andra färger som jag vill använda mig av. Det är en bra idé att börja arbetet med att gå igenom de här globala variablerna. Skapa min egna färgpalett och så vidare. Att sätta de typsnitten jag vill ha och så vidare. Sådana saker kan vara bra att göra när man precis börjar med element och tycker jag i alla fall. Så nästan bland det första som man gör tycker jag, man kan naturligtvis ändra det här när som och lägga till färger och fonter när som. Men det är oftast en ganska bra idé att börja med att sätta de här globala variablerna. Med de orden så hoppas jag att ni får en bra tid på den här modulen. Att ni designar så mycket ni bara klarar av. Och det var helt enkelt allting som jag hade tänkt att prata om i den här modulen. Så om ni tar och sätter igång med Elementor så hoppas jag att ni märker att det här är ett väldigt trevligt sätt att bygga sajter på. Vi ska gå igenom lite noggrannare precis hur man gör och så vidare men det kommer alldeles alldeles strax. Än så länge så önskar jag er lycka till och hoppas att ni har fått upp ögonen lite grann för vad man kan använda sidbyggare i Elementor och sidbyggare i Wordpress i stort till. Tack!